Färjestad vinner första upplagan av U20 Super Challenge. Thomas Sjöberg, grattis. Tack ska du ha. Hur känns det? Ja, det är en otroligt skön känsla. Du har varit full fart på bänken. Du har varit med, du också spelat, känns det som. Ja, jag tror jag är det, men jag vet inte om det är, men jag tror det är så. Du, vi får ha några spelare som får priser av turneringen. Vad vill du lyfta fram, något speciella ur ditt eget lag? Ja, det är många som är otroligt bra. Det finns alltså några grymma talanger i det här laget. Så det är, nej, Färjestad har en fin framtid till mötes. Vad tycker du om turneringen som stort? Ja, det är otroligt bra matcher. Det är tight, grinigt, tufft. Så det är kul. Det är roligt att vara med om det. Det blir ju många matcher, så där så är det lätt att få skador, och det har vi väl fått en hel del. Fem matcher på fem dagar. Hur mår en juniorkropp just nu? Ja, jag hade en hagforskning igår som förklarade att han hade ont i rumpa och ont i knä, så på ett annat språk än värmländska kände det som. Men han tyckte det var skönt och ont. Ja, den där känns helt okej att ha händerna på, antar jag. Ja, det känns riktigt bra. Det är det man längtar efter hela veckan. Det har varit en tuff vecka. Ja, det var det. Fem matcher på fem dagar. Så det känns i benen, men det är värt det i slutändan. Vad tycker du om finalen? Lite stundtals grinigt. Ja, det blev lite så här, ja, tveksamma domslut tycker jag. Men vi löser ut det bra som ett lag och klarar situationerna tycker jag. Vad tar ni med er ifrån turneringen in i säsongen? Finns det något sånt? Ja, det är klart det gör. Vi tar ju med en härlig känsla nu då, när vi har vunnit den här cupen. Ett stort självförtroende också. Grattis. Tack så mycket. Hur har turneringen flyttat på? Väldigt, väldigt bra tycker jag. Jag har hört mig för med alla lagarna och de är enormt nöjda med allting. Och jag flyter på. Vissa är kanske missnöjda med någonting i spelet och sånt där, men det kan inte vi påverka, utan de har haft det bra, de har ätit bra och allting har fungerat utmärkt, så de är väldigt, väldigt nöjda. Sportsligt har sett mycket matcher. Vad tycker du om standarden på lagen? Det är ändå ganska tidigt på säsongen. Ja, det är det. Det är tidigt, men jag tycker det har varit väldigt bra kvalitet på matcherna. Det är bra fart, det är roliga matcher. Alltså juniorhockeyn idag, det är fartfyllt och det händer mycket grejer, så det är ju kul hockey att se på. Sen tror jag dessutom, med tanke på att de spelar fem matcher på fem dagar, så är det otroligt nyttigt för alla spelare som är här. Det är junioråldern, alltså de åren när man är junior, då ska man härdas lite, och det här är ett perfekt läge att lära sig och prestera bra hockey i flera dagar i rad.